Välkomna tillbaka till Arena Karlskrona efter matchen mellan Karlskrona Hockeyklubb och Björklöven. Jag står här med Alexander Bergström och Maxim Matuschkin. Efter 8 raka segrar, grabbar, så blir Björklöven övermäktiga. Alexander, vad säger du om matchen? Nej, jag tycker vi kommer ut lite för valpiga. Eller lite. Vi kommer inte ut med den energin vi behöver för att vinna. Tyvärr, så det är en hemläxa vi får ta med oss. Och sen så får de spela på ledning och vi lyckas inte riktigt sätta dit powerplay och chanserna vi får efter det. Så att, ja, lite trist. Maxim, mycket lovord naturligtvis efter hela den här långa serien och en fantastiska matcher ni har gjort. Nu när det börjar dra ihop så pratar man om, kan det vara överskattning? Kommer ni ut med tunga ben, tunga huvuden? Vad säger du om matchen? Ja, så överskattning, jag vet inte, du skulle nog mer säga underskattning. Jag tror vi kommer ut och inte 100% ödmjuka inför uppgiften. Det är klart att vi har ett starkt självförtroende, vi har vunnit 8 i rad. Så att det är klart vi kommer in med rakryggade i den här matchen. Samtidigt så tycker jag Björklöven gör det väldigt bra, spelar fruktansvärt enkelt, chippa ut dem i mittzon. Får ner mjuk på oss och vi ställer till det lite grann nerifrån och kanske inte spelar det här ödmjuka spelet som vi har gjort de föregående 8 matcherna och tappar lite puck på linjerna och sådär, och då straffar det sig. Så att jag tror att med lite distans till det här så kan det nog vara ganska bra för oss och liksom få en liten väckarklocka och se att nu har vi gjort det bra i 8 matcher, men gör vi inte det, fortsätter vi inte, så kommer vi inte vara lika framgångsrika. Kan det rent av vara lite V3 på elden nu när ni går in i uppehållet här, att ni får, som du säger, att ni får lite extra glöd inför avslutningen? Ja, men absolut, det tror jag. Vi hade ett litet kort snack här efter matchen och vi vet att vi kan spela bättre än så här och det gäller att hitta tillbaka till grunderna, vad som gör oss framgångsrika. Och vi är ett lag som inte kan förlita oss på 2 gubbar eller en kedja eller ett backpar eller vad det än är, utan vi måste ha 22 man som bidrar där ute. Har vi inte det, då kommer vi inte långt. Alexander, chanserna fanns ju definitivt i den här matchen i alla perioder. Blir du frustrerat? Ja, lite grann. Jag tycker ändå att vi är ganska duktiga på att trumma på ändå, fortsätta och vi fortsätter skapa dem trots allt, så jag kan inte säga att det är någon negativ frustration på det sättet, men det är klart att nu efter slutsignalen så är det klart att man är lite irriterad på att vi inte gjorde fler mål än dem, men jag tycker ändå att just i matchen så låter vi inte det påverka oss, utan vi trummar på och skapar mer. Det är väl kanske just powerplay som vi kan spetsa lite till. Men i övrigt så tycker jag 5-5, som du säger, lite vi skapar chanser och sådär. Så lite som Maxen säger, lite bättre från början och lite enklare och lite mer ödmjukt från start, så kan det nog ändå bli bra det här. Nu vet jag att alla är såklart besvikna efter en förlust, men om man tittar till tabelläget just nu så parkerar Karlskrona på andra plats. Resultaten gick hyfsat vår väg. Det är bara Malmö som är steget före just nu. Alexander, hur ser du på fortsättningen nu när det är ett antal matcher kvar? De flesta hemmamatcher? Ja, jag tror vi har 4 hemma och 3 borta. Så att, nej, men vi måste ju komma upp från idag. Vi måste komma upp som vi brukar göra. Och då, nu är det ju rätt många poäng ner till 9:e plats. Så att, det är klart att det blir säkert spel efter grundserien och det är klart att vi siktar på så högt som möjligt. Jag tycker vi har gjort så bra, så det finns ingen anledning att liksom tveka nu, utan nu är det bara att köra på. Maxim, det är en vecka kvar till nästa hemmamatch. Hur ser ert schema ut från och med nu och fram till nästa match? Vi är väl lediga imorgon, tror jag. Sen kommer det nog vara ett par ganska hårda pass. Och sen kommer vi, jag vet faktiskt inte ens vilka vi möter om en vecka, men vi kommer nog träna ett hårt och nöta detaljer så att det sitter. Sen vill jag även tillägga att det inte är jordens undergång att vi har förlorat mot Björklöven. Det är ett bra lag. Men det gäller att studsa tillbaka. Men vi kommer nog göra det starkt.
Som sagt, det är fortfarande en andra placering i serien. Så det finns ju all anledning att smälta den här förlusten och se framåt positivt. Tack så mycket grabbar så länge, och så önskar jag lycka till framåt. Tack! Tack så mycket.